Av allting som har hänt sedan livet uppstod i världshavet för sådär 4 miljarder år sedan så finns det en sak som slår allt annat. Den mänskliga hjärnan. Den är vår öppning till världen och generatorn för tankar, drömmar och idéer. Allting vi upplever, allting vi är och som vi kan, till och med allting omkring oss, är till syvende och sist ett resultat av elektrokemiska processer inne i den geléklump som vi bär på våra axlar. Resten av vår kropp är egentligen bara ett skal där miljarder signalkällor skickar olika typer av impulser till hjärnan som sätter samman informationen till den verklighet vi upplever. Om vi kunde hålla en hjärna vid liv i ett akvarium och förse den med rätt typ av signaler skulle den kunna leva ett hur rikt liv som helst. Resa överallt, bli kär, måla de vidunderligaste konstverk och skriva de odödligaste böcker. Det är första gången. Det är första gången du kan se det här i världen så här. Om vi ska göra en hjärna med alla aktiviteter, va? Med alla rörelser här, va? Och hörandet och seendet, va? Med de bilder. Hjärnan är ett mysterium och inget som mänskligheten har konstruerat kommer i närheten av hjärnans komplexitet och förmåga. Människohjärnan är den mest komplexa struktur som vi känner till i universum. Den är precis hur komplicerad som helst. Vi har till exempel 130 miljarder nervceller. Och bara i storhjärnebarken så finns det 400 000 miljarder synapser. Och varje sån synaps mellan två nervtrådar är ett litet underverk av reglerteknik, kan man säga. Och till skillnad från en dator som hjärnan inte på något som helst sätt liknar, så är de här kopplingarna heller inte beständiga, utan de kan ändra på sig. När man lär sig saker som man kommer ihåg hela livet, så är det för att synapserna faktiskt bygger om sig. Hjärnan är plastisk. Och det är också det som gör att det tycks inte finnas någon ände på hur mycket man kan lära sig. Det finns ingen hårddisk där inne som blir full, även om folk ibland använder den liknelsen. Ja, man kan säga att uppkomsten av hjärnan eller hjärnans utveckling, det är en av de tre stora frågorna som någon har uttryckt. Man tar de tre Big Bang, dels universums uppkomst och så livets tillblivelse och sen hjärnan, den mänskliga hjärnan och medvetandets uppkomst. Och det är en ganska bra metafor med Big Bang. Man kan säga att vi har ungefär lika många nervceller som stjärnor i Vintergatan. Man talar om hjärnans mörka energi, precis som man pratar om rymdens mörka energi. Och om man tittar på antal synapser, att det bildas ungefär 1 miljon per sekund hos barnet, så är det fullständigt enormt alltså. Och så vad hjärnan inrymmer, det är ju ett helt nationalbibliotek när det gäller ord och minnen och så vidare. Kunskapen om hjärnan har exploderat på senare år. Och ändå står vi förundrade över dess ofattbara konstruktion och potential. Sedan lång tid tillbaka har vi sett människor med extraordinära hjärnor komma och gå. Leonardo da Vinci tog mänskligheten framåt med visionära uppfinningar och med måleriet och studier av människans anatomi. Eller Albert Einstein med matematiska formler och beräkningar av tiden och rummet. Faktum är att våra egna hjärnors vardag är lika märkvärdig. Det är bara det att vi tar den för given. Bara den förmåga vi har att skanna av och känna igen ansikten och ansiktsuttryck. Att kunna bedöma en främmande människa. Om vi kan stanna och hälsa eller måste fly är en enormt krävande process. Meningen med att ha en hjärna är att vi ska kunna möta omvärlden och förstå den.
överlevnadsfunktionen i hjärnan gör att hjärnan i väldigt hög utsträckning är upptagen i vad andra människor tycker och tänker. Till exempel så har evolutionen mejslat fram ett litet område här bak i hjärnan som är speciellt duktigt på att känna igen ansikten, även med väldigt sparsam information. Att vi vandrar omkring allihopa med 8-10 000 ansikten som vi känner igen bara sådär. Och det är rätt spännande att vi samlar på filmstjärnor där bak. Och eftersom det är så otroligt viktigt att veta direkt, är den vän eller fiende? Är den dum eller snäll? Är den klok eller korkad jag pratar med? Det måste vi veta direkt. Svensk hjärnforskning har ända sedan början av 60-talet legat i fronten tillsammans med länder som USA och England. Två Nobelpris har landat här. Torsten Wiesel fick sitt 1981 när han arbetade i New York och gjorde banbrytande upptäckter kring seendets mekanismer. Arvid Carlsson fick sitt pris år 2000 för upptäckten att dopamin är en signalsubstans i hjärnan. Svensk hjärnforskning på grundnivå ligger långt framme när man jämför med världen i övrigt. Det finns väldigt bra forskning som görs på olika ställen och olika delar. Både inom det som är sjukdomsnära men också det som är rent alltså att undersöka grundfunktionen. Ja, det har hänt väldigt mycket. Det är fantastiskt kul att få vara med om det som sker just nu. Och det händer på olika plan. Dels är det den nya genetiken som genomsyrar väldigt mycket av forskningen. Allting är mycket mer ärftligt än vi tidigare förstått. Men på ett väldigt komplext sätt, så att man ärver inte direkt en sjukdom, men man ärver en större eller mindre risk att utveckla sjukdom. Och den här ärftligheten, det är alltså goda nyheter på sikt. Genom möjligheten att studera DNA hos individer kan man hitta gener som styr sjukdomsförlopp, som kan berätta om man har risk att få en särskild sjukdom. Vi kommer att kunna förstå vad som orsakar sjukdomar och kanske till och med behandla så att man inte ens får sjukdomen. I andra änden så finns det nu tekniker att studera hela hjärnan på ett helt annat sätt än tidigare hos levande, vakna människor. Till exempel med magnetkamera. Med magnetkameran kan man ta en slags detaljerade röntgenbilder av hjärnan genom att mäta magnetiska molekyler i till exempel vatten, hur de rör sig genom olika centra när hjärnan aktiveras. Och det allra senaste och ganska häpnadsväckande är att man har nu med funktionell magnetkameraavbildning lyckats få fram filmer av någonting som en person har sett. Så kan magnetkameran genom att ta reda på information ifrån synbarken göra en film som liknar det som personen faktiskt har sett. Olika delar av hjärnan sköter olika saker i vårt liv. Och här finns centra som styr olika funktioner. Längst bak på båda sidor ligger syn och hörsel intill varandra. Och innanför, i centrum av hjärnan, ligger en bågformad hippocampus. Och känslorna som uppstår i områden som kallas amygdala. Och ovanför och runt omkring ligger den stora hjärnbarken med sina 400 000 miljarder nervkopplingar. Där allt lagras och alla beslut tas. Det finns skillnader mellan hjärnhalvorna, absolut. Men det viktiga är att man har en kommunikation mellan hjärnhalvorna, mellan höger och vänster hjärnhalva. Och då har man en bunt av fibrer som snabbt ger information vad ena handen gör och den andra handen gör. Det är elektriska signaler som fortleds, precis som i en elektrisk kabel. Och som man brukar säga att en signal ifrån en kyss, den går i fibrer som leder ungefär med 300 km i timmen. Men signaler från verk i en knäled, de går kanske med 50 km i timmen. Nu tar jag upp lillhjärnan som ligger allra längst ner här.
längst ner i nacken. Så här ser lillhjärnan ut. Och lillhjärnan är helt underbar. Pannloben ger order om att du ska gå. Men lillhjärnan har som funktion att titta på orden och se hur blev det, hur bra blev det, hur bra följde kroppen orden. Och den kan inte själv fixa till felen, men den skickar signaler upp till pannloben, till det här motoriska cortex, så att det justeras, så att man får den här perfekta gången. Det är våra öppningar mot omvärlden som låter oss uppleva den. Sinnena. Med känsel, hörsel, smak, lukt och med syn kan hjärnan samla in information och låta oss veta vad vi borde göra härnäst. Strömmar av intryck från kroppens signalstationer processas i hjärnan och medvetna eller omedvetna kommandon går ut till muskler och till kroppens olika organ. Det är inte så förvånansvärt att celler i synsystemet, näthinnan och synbarken, att de svarar på ljus. För sina resultat kring hur ögat samarbetar med hjärnan fick Torsten Wiesel Nobelpris 1981. Nerver, dels signalerar de elektriska signaler från en punkt till en annan. Och dels så är det kemiska signaler som gör att celler kan tala med varandra. Så en nervcell, en tråd som går från nervcellen till en annan nervcell. På slutet på den där nervtråden så utlöses en kemisk substans, en transmittersubstans, som sen påverkar den cellen som den talar med. Så på det viset så fungerar hjärnan genom att det är miljoner av celler som talar med varandra genom elektriska signaler och kemiska signaler. Man vet nu hur signalsubstanser som till exempel dopamin möjliggör nervcellernas kopplingar, synapserna. När en impuls når slutet av en nervtråd så frisätts signalsubstansen. Den sprids blixtsnabbt till en förgrening på nästa nervcell och impulsen skickas vidare. I stort sett all medicinering till hjärnan handlar om det här. Att med olika substanser förstärka eller försvaga kemiska signaler i hjärnans synapser. Det som Torsten Wiesel upptäckte var att ögats celler består av olika typer som bara uppfattar delar av det vi ser. Och att det är hjärnan som sen sätter ihop informationen till en bild. De cellerna i synbarken är väldigt speciella i sina svar till ljus. Av en händelse upptäckte vi att en cell kanske svarar fint om jag rör min hand så här. Men den ser inte om handen har en annan orientering. Genom att ha celler som svarar till olika orienteringar och konturer kan du då bygga upp av alla sorts former. Ansikten eller möbler, vad det nu är. Vad hjärnan är, den är väl närmast att likna vid en orkester. En orkester som ska fungera. Och det finns alltså en sorts musik, tror jag, i hjärnan, ett språk som kan leda till, när det är som bäst, en harmoni som man har i en orkester. Det ska vara en harmoni. Och mycket av de sjukdomar vi har i hjärnan beror på en disharmoni. Så att det är och det tror jag är ett viktigt koncept, därför att det är inte så att man ska göra som om man hittar ett fel i en bil, att man ska ta reda på var sitter det. Man måste mycket mer fokusera på samspelet.